buena idea. Ok, y listo. ¿Ay? Vad är det? Vad duktig du är. Håller du på att kolla på tåg? Ja. Oj, nu kommer någonting i tunneln snart. Det är spännande. Oj, vilken fart den hade. Mamma, går det? Mm. Där går jag kaka på. Ja. Du styr att det är någonting du vill se på. Där går jag. Okej, jag är inne på tunneln här nu. Tåg i tunnel. Bommet och pennan där. Där går den vilken dag. Kolla vad Hugo gör då. Han passar på när ingen ser. Vad gör du, Hugo? Vad gör du med Sigge snart? Nu ska du inte äta den här. Passar du på? Stopp, Hugo! Stopp, Hugo!